Jag satt till henne! Så jävla! Och är domarna redo att kunna få starta Erik Wennberg? Han har ju jättemycket fart och flyger jättemycket på hoppen längst upp. Han tycker det är kul att åka skidor, Erik Wennberg. Han hade kul på Radical 2015 och han har kåkiker skidor. Jag har kört. Vad landade jag?